2031 eller 2034. Evelina påstår att 32% av 85 kronor är lika mycket som 85% av 32. Är det sant? Ska vi titta? Så vi vill titta på olika metoder. Vi kallar för metoder. Alltså min triangel här. Så om vi säger att hela är 85 kronor. Är det det? Och andelen är 32% som är 0,32 i decimal form. Därför att man ska dividera 32 med 100. Så här är det andelen i decimal form. Så delen får vi genom att multiplicera hela med andelen i decimal form. Så får vi 85 kronor. Multiplicera med 0,32. Så har vi 85. Multiplicera med 0,32. Det blir 27,2. Kronor. Okej. Och det är metod 2. Den annan penna. Så har vi 100% motsvarar 85 kronor. 1% om vi dividerar båda så motsvarar den 0,85. Förlåt, det var någon som kom. Så har vi 85%, nej 32% nu då, motsvarar 0,85 multiplicerar med 32. Alltså kronor är det här. Så vi får hoppas att det blir 27,2 kronor. Och den som vi skulle bevisa om det, den här första är samma när vi använder metod. När vi använder den här situationen, metod 1 säger jag igen. Hela är, den här gången är det 32 kronor. Och andelen är 85% eller 0,85. Så att delen är lika med hela. Jag skriver inte hela, då hela är 32. Det betyder 0,85. Ser vi att vi räknar exakt lika. 32 multiplicerar 0,85. Så får vi exakt samma. 27,2 kronor. Så han hade rätt. Men om ni vill veta även på metod 2. 2 där. Så har vi 100% motsvarar 32 kronor. 1% motsvarar 0,32 kronor. 85% naturligtvis motsvarar 0,32 kronor. Multiplicerar med 85. Så får vi 27,2 kronor. Så Evelina hade rätt då. Det är sant vad hon sa.